Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av podden Ikoniska klänningar med mig Desiree. Och med mig Mia. Och idag har vi rubriken Omöjliga klänningar. Vi kommer att ta upp klänningar som har varit lite på gränsen mellan mode och konst. Och varför de är omöjliga. De är det av olika orsaker. Det kan vara för att de är svåra att bära eller att de är gjorda av väldigt ovanliga material och så vidare. Och jag tänker det här med omöjliga så lever vi ju faktiskt i en lite av en omöjlig tid nu med restriktioner på grund av pandemin. Så den här inspelningen som vi gör idag, den är inte gjord som vanligt i poddstudion eller med poddutrustning. Utan det är ett videomöte som vi spelar in ljudet ifrån. Så därför är kvaliteten lite därefter. Så omöjligt på alla sätt och vis idag helt enkelt. Ja, och vad säger du Mia om vi börjar med att prata om klänningar som har varit omöjliga att bära? Eller ja, de har burits av någon person men det hade varit omöjligt för nästan alla andra att bära dem. Ja, alltså om man tänker omöjligt, var ska man börja någonstans? Då tänker jag att då måste vi börja att det är omöjligt för att det är naket. Eller ja, hur? Och då har jag en favorit, eller en som jag tycker sticker ut väldigt mycket. Det är J.Lo's djungelklänning skapad av Versace. Det här är mycket intressant för klänningen är skapad i två olika upplagor. Ja. Först är det på en Oscarsgala för 20 år sedan. Och då lever fortfarande Gianni som var moderskaparen för huset Versace. Han blev mördad sen. Och då skapar han den här fantastiska gröna klänningen till Jennifer Lopez. Och den heter djungelklänningen för att den är grön och ett mönster av självklart djungelblad. Och den är otroligt urringad, eller jag vet inte om vi ska kalla det urringad. Alltså, det är ända till nedanför navel kan man säga. Man ser hela kroppen vilket man kan bära om man är Jennifer Lopez. Och det var redan mycket skandalberyktat. Men det intressanta är att 20 år efter, då fyller klänningen 20-årsjubileum. Då är Gianni Versace död, men syster Donatella, hon bestämmer sig för att vi ska fira klänningen. Så hon skapar en ny version av klänningen och får J.Lo, nyfyllda 50 år, att gå catwalk med den. Helt otroligt. Ja, och då är det samma tyg, men då är det ännu mer naket. Då skulle man kunna säga att det är egentligen väldigt, väldigt urringad baddräkt. Och därifrån kommer klänningen. Och det är någon typ av chiffontyg, väldigt, väldigt tunn och skirt. Och det är klart att hon är underbar när hon kommer med det stora håret och de där kurvorna och bara tår catwalken. Ja, och alltså tittar man på bilderna bredvid varandra så där, alltså, så har det 20 års skillnad i tiden. Ja, va? Precis. Men hon är ju smashing som 50-åring. Jag tycker nästan hon är snyggare nu. Ja, vilken utveckling. Ja. Eller så det kan gå. Ja. Alltså, men urringning när man ser, alltså urringning för mig är ju typ bysten. Men någonstans där på 90-talet, man börjar liksom gå på bröstbenet, att man får liksom den här vertikala rakt ner som man bara, det är inte sant, det går liksom inte att, var ska det ta stopp liksom? Och som vanligt tänker man på, det har vi tagit upp tidigare i tidigare avsnitt, man tänker på underkläderna när det gäller sådana klänningar och det är naturligtvis inga underkläder, det går inte. Då måste man ha silikonopererat tuttar om man ska bära det på det sättet. Eller alltså det finns sådana där tricks att man sätter någon typ av tejpband under bröst. Det gör man på Hollywoods stjärnor om man har mycket urringad. Men det här är precis som du säger, det är inte urringad utan ja, det är hela härligheten. Men det är mycket intressant för att när jag valde den andra som jag också har haft som säger herregud, det är ingen annan som kan ha den klänningen, då är det faktiskt samma designer. Det är återigen Versace. Naken Versace. Naken Versace. Det här klänningen är 23-25 år gammal. Det är modellen Elizabeth Hurley som bar den. Och hon var då flickvän till Hugh Grant, den brittiska skådespelaren. Och om ni kommer ihåg så slog han igenom med filmen Fyra bröllop och en begravning. Så det var premiär i London och sen skulle det vara en jättefest. Och då hade hon inget att ha på sig naturligtvis. Så hon ringde Versace och de skapade den här klänningen åt henne. Och det är säkerhetsnålar. Det heter pin dress på engelska, säkerhetsnålsklänning eller hur skulle man kalla det. Den är svart, väldigt, väldigt tajt, så är fodralklänning och det mest intressanta är att hela sidan, en sida
hålls ihop med hjälp av väldigt stora guldiga säkerhetsnålar. Så det är lite punkvinkning tycker jag det här med säkerhetsnålar samtidigt som är otroligt sexy och utmanande. Ja, och vilken kontrast mot henne, för jag upplever henne som lite präktig ändå. Så säkerhetsnålar blir ju verkligen något helt annat. Jag är tror det att nej, hon var inte så känd. Hon var modell och så, men inte så jättestor innan. Men det var här som hon blev känd efter den här festen och den här klänningen. Jag tänker ju på Kim Kardashian, apropå stjärna. Hon har ju också haft en sån här riktig naken variant med en klänning som är gjord av Thierry Mugler. Och där är det ju, apropå det här med underkläder så, och naket, vad är det man täcker över för någonting? Hon har liksom ingen BH förstås då heller, utan det här ska ju på något sätt hållas som en BH, eller hålla bysten på plats. Men jag tror att hon har aningens för stor byst, för den liksom rycker ihop brösten. Så det enda man tänker på att det är liksom så naket och att det som inte får synas någonting mer än bara själva rundningen på brösten. Så det är ju liksom att dölja med ansträngning på något sätt. Och jag tänker att det som är omöjligt här är det som inte syns, är ju det enda man tänker på till slut. Liksom det som inte syns som blir i fokus. Nej, och omöjligt på det sättet också att den klänningen kan man bära enbart för att ta bilder, tror jag. Det är någon typ av, man får plåta klänningen, men du kan knappt gå och sitta utan att vara otroligt obekväm och riskera att bröstvårtorna kommer ut. Alltså, och stackars bordskavaljär, liksom, vad blir det för middag? Jag är orolig hela kvällen. Men det är något väldigt plågat över det, tycker jag. Sen är det så tydligt också, vad är det som är kläder och vad är det som är nakenhet? Och kläder handlar egentligen väldigt mycket om kropp. Och det här är ju liksom verkligen köttmarknad, kan man säga, när vi pratar om naket. Så då. Apropå köttmarknad, Mia. Nästa block som vi har med klänningar handlar om klänningar som är gjorda av väldigt ovanligt material. Och gissa vad jag tänker på när jag säger kött och klänning. Ja, du, ska vi ta Lady Gagas kanske? Precis. Lady Gaga gick på MTV-fest eller MTV Award 2010. Då skulle hon få pris för sin video Bad Romance. Då dyker hon upp i den där berömda köttklänningen som är gjord av biff på riktigt. Även stövlar, eller var kängor med rep runt. De var också gjorda av biff. Det var självklart mycket omtalad och skandal och veganer som tyckte det var hemskt och hennes designer, han sa det att okej, men vad är skillnaden mellan den här och ni som bär läder? Det är ungefär samma sak om man ska tänka på den etiska frågan. Men det intressanta med klänningen, vet du vad, det är att den finns fortfarande. Oh shit, men hur är det möjligt? Ja, det är så här att strax efter galan, eftersom det var så omtalat, så var det ett museum som köpte det för att bevara. Och då har de behandlat klänningen med samma metod som man gör med uppstoppade djur. Så den finns på museum. Den ser inte ut som det var då, men den är bevarad. Så köttet är torkat. Liksom. Oj, oj, oj. Så från Gustav II Adolfs häststrejf. Den här uppstoppade hästen som är på livrustkammaren till alltså köttklänningen, den är bevarad. Ja, det är ju det här med vad som är omöjligt. En del material är ju verkligen omöjliga. Typ. Men som du säger, vad är läder, päls, kött? Det finns också en annan modeskapare som är född i Österrike men som bor i Amsterdam som heter Sonja Baumel. Och hon rör sig verkligen i gränslandet mellan konst, vetenskap, mode och design. Hon gör alltså tyg som består av bakterier. Är det sant? Det är sant och det är jätteäckligt. Så jag tycker vi tar och drar över det här lite snabbt. Hon säger själv att hon vill utforska förhållandet mellan människa och mikroorganismer. Som vi till stor del består av, enligt henne. Eller det vet ju många att vi gör förstås. Så hon samarbetar med både molekylärbiologer och bakteriologer. Så det är verkligen ett omöjligt material. Hon har alltså virkat ett membran som består av hudbakteriers reaktion med textilier. Ja, men det här är lite mer extremt. Jag vet inte ens om vi ska kalla det för konst. Ja, det kanske är en typ av konstinstallation. Det är definitivt inte kläder. Hon rör sig mot museum, mot utställningsvärlden. Så då är det ju mer åt konst än att bära det. Men hon gör det också som kläder som att utgår från kroppen. Och det är mycket konst nu som utgår från kroppen. Mycket performance och mycket sådär.
Så hon menade att kläder är ju ett andra lager hud. Så hon utforskar liksom, vad är hud? Var går gränsen mellan ens egen hud och det textila som blir en slags hud och textil i samarbete, alltså de här mikroorganismerna. Mm. Ja, det är verkligen avancerat, men hon ser det som kläderna som en del av kroppen då. Så det kan man ju säga nästan är motsatsen till kläder som lever sitt eget liv, som är mer en del av en show, där liksom kläderna ligger utanpå kroppen, som inte är en del av kroppen. Och sen finns det klänningar också som man tycker är omöjliga att bära för att de är bara för show. Alltså det är inga klänningar du köper i en affär, knappt något som du har till vardags, utan det är enbart för show. Har du något exempel på det? Ja då, det har jag. Då fortsätter vi hålla oss kvar i Amsterdam här med Iris van Herpen. Som är då en, ja, hon rör sig också i gränslandet här mellan konst och kultur då. Hon använder sig av 3D-printing, det är olika typer av plastmaterial, laserskärning för att få till precis den här typen av mönster som hon vill få. Hon jobbar alltså inte bara med tyg, utan hon jobbar med att framställa många, många, många små bladliknande saker till exempel, som hon fäster på genomskinlig plast och sådär. Hon broderar och draperar, så hon använder sig av mycket omöjliga material, men också med hur klänningarna gestaltas på kroppen då. Det är alltså verkligen, nu har ju modet de senaste åren, det har ju gått mot mer performance och liksom, ja, uppträdande typer av kläder eller klänningar. Men hon kan liksom gestalta hur till exempel man tar en hink med vatten och kastar över någon, och hur den liksom splashar sig över kroppen. Hon har gjort liksom i plastmaterial, framställt det här, och hon går in med en sån här brännare och blåser och värmer plasten så att den ska liksom bli och se ut precis som vattendroppar och som sprider sig över kroppen. Så det här, gå in och kolla på länkarna, för det är helt, vad kan man göra så här? Det är liksom helt jättehäftigt. Mycket organiska former, det är vatten, det är hur luften rör sig, det är jord och så. Ja, och var slutar plagget och när börjar konsten? Liksom? Det är det man undrar. Så ställer ju också ofta ut på museum förstås då. Ja, jag tänker på lite mer jordnära klänning, fast det också omöjligt när det gäller kläder för show. Rihanna, artisten Rihanna är känd för att bära ganska spektakulära, stora, enorma klänningar. Hon har faktiskt flera att välja på. Men jag väljer i det här fallet det här gula som hon bar på någon Met-gala. Jag vet inte hur det uttalas egentligen. Den är otroligt stor, alltså hon får stå på en trappa för att man ska kunna se hela klänningen, för de är fruktansvärt långt släp. Klänningen är kycklinggul, hela släpet är broderad med gula stenar. Hon har någon typ av päls runt kroppen, på axlarna, och så bär hon någon typ av diadem. Alltså det är verkligen en show att se henne. Klänningen är gjord av en kinesisk modeskapare. Mm-hmm. Och det är så att den här kinesiska modeskaparen hade velat samarbeta med Rihanna tidigare. Han hade velat att hon skulle ha en annan klänning, men det ville hon inte. För han tyckte inte att det här gula passade riktigt henne. Men hon var jätteförtjust i den. Mm. Och hon behövde 3 personer för att kunna gå med den. För 3 personer som bar det släppet, för klänningen vägde 60 pund. Så det är verkligen kläder för show. Jag tänker också naturligtvis praktiskt, som man är hela tiden, tänker jag på det här med att gå på toaletten. Så jag hoppas att Rihanna inte behövde det under hela galan. Nej. Och ha med sig 3 personer också in på toaletten. Så här, du kan stå där och du står där och ska blunda. Ja, det är helt otroligt. Alltså, men det är ju det här med när kläder verkligen blir en del av showen. Mm. Då tänker jag på, och jag tycker den här Rihanna-klänningen också, det är riktigt, om man säger 1600-tal, gränsen mellan renässans och barocken, där när saker och ting bara blir larger than life, att allting blir mycket större så. Och då vet jag en klänning som också är omöjlig, men som också är lite banbrytande för sin tid, som drottning Elisabeth den första hade, där hon hade ju flera olika sådana jättepampiga tavlor och hon har målat. Men sen har hon en mantel. Så först tänker man, nej, men titta, en prickig mantel. Mm. Men när man ser närmare, nej, men oj, det är ju massa öron och ögon. Ja. Det här skulle på något sätt vara någon typ av, ja, det hade ett budskap. Hon hade ju ett nätverk av spioner för att ha koll på vad som hände i samhället. Det här var ju när staten växte fram då. Att det skulle bli lite påminna om att, ja, just det här är regenten som ser och hör allt.
Så till och med kläderna hade öron och ögon på sig. Titta gärna här, på länken, för att det är verkligen speciellt, den här klänningen. Ja, precis. Och den är ju omöjlig då på det sättet. Att om man jämför med hur det var innan, hon var lite banbrytande, så avbildar man mest för bildens skull. Det här är mer än ett porträtt. Helt plötsligt så pratar vi om tidig propaganda på något sätt. Att man ville liksom lyfta fram olika element i målningen för att liksom ge en bild av mer. På ett sätt är det en väldigt avancerad selfie, kan man säga. Alltså att jag vill kontrollera bilden av mig själv som kvinnlig monark. Då, och man har liksom kontroll över föreställningen på något sätt. Då. Så det här var, hon var banbrytande på det sättet, Elisabeth den första. Ja, för det finns klänningar som kanske inte är så ögonfallande idag. För nu har vi sett det mesta. Men på sin tid var det väldigt nytt och väldigt annorlunda. Mm. Och vad som är omöjligt också, om vi spolar många år framåt från 1600-talet. Så det här med nakenchock har väl varit en sån kvällstidningsrubrik. Men det har ju också förändrat karaktär. Vad är det som är naket? Vi hade från J.Lo som visar naven. Så tänker jag på en klänning som var lite omöjlig på sin tid. Lite av nakenchock, men också för att den var lite olydig i sitt sätt. Och det var när Lill Lindfors var programledare för Melodifestivalen. Europa-Melodifestivalen alltså, 1985. Då hade hon en klänning som när hon skulle gå in efter, det var under när de räknade röster, de höll på liksom ett lite långsamt moment. Då ville hon skoja till det lite. Så hon går in från sidan. Och när hon går så fastnar kjolen i dekoren. Och slits av. Så när hon kommer in så är hon, så ser man bara benen på henne. Och sen är hon, har hon några vita trosor och så överdelen. Då. Och hon står och får panik och liksom visar nej, men bara halvbild. Liksom. Det här går inte. Och publiken sätter kaffet i halsen. Det var liksom, men vad gör hon? Men sen efter ett tag då tar hon och lossar från axlarna. Så tar hon loss små band på ena axeln och andra axeln. Och fäller ner först någonting som är en kjol på framsidan. Och sen är på baksidan som är slitsad i sidan. Och det var Christer Lindar som hade gjort den här träningen. Och det blev en kupp. De hade övat på den här. Det var det officiella programmet. Och chefen för den här festivalen, han blev rasande. Så de gjorde om reglerna och sa att ingen får hitta på sån här hiss mitt i, utan det måste vara enligt generalrepetitionen. Ja. Ingenting förändras därefter. Men det var väldigt fyndigt och väldigt roligt att se. Jag har sett det på YouTube nu i efterhand. Det var väldigt roligt, väldigt välgjort. Ja, och Lill, hon sa det också. Att, ja, men hon tyckte så här. Men människor behöver lite spänning i livet. Att det händer något som inte väntat. Det är vad människor längtar efter. Ja. Så hon säger nu i efterhand, långt efterhand, att hon skulle absolut göra det igen om hon fick chansen. Och hon har också kvar klänningen faktiskt. Ja, vad kul. Hon var ju lite, då var hon banbrytande på sin sätt. Men nu känner man ser de där benen. Man bara, naken. Ja. Nej, men nu har vi sett allting in, så att det kommer säkert något nytt. Jag har också en klassiker när det gäller banbrytande. Den är också så, vi har sett det till så mycket nu. Men då var det väldigt nytt. Det är Björk. Mm. Den isländska artisten Björk. Som har på en Oscarsgala det kända svanklänningen. Den är faktiskt otroligt söt, tycker jag. Jag tycker att den är barnbrytande, men den är inte helt omöjlig. Lite omöjlig. Men det är, först har hon under som någon typ av genomskinlig kroppsdräkt, kan man säga. Mm. Och sen ovanpå det är det en jättestor tyll, volang, kjol. Och sen ovandelen är huvudet på en svan som snurrar runt hennes nacke. Det jag tänker på är att svanen ser död ut. Det är lite sorgligt, för jag tänkte att det är vackert och så, men det är som att svanen hänger där liksom. Ja, nacken hänger ju liksom på svanen. Ja. Jag läste att moderskaparen nu kommer, jo, men det var en makedonisk designer, men jag kommer tyvärr inte ihåg namnet. Hon gjorde direkt från början två upplagor av klänningen, för att det var meningen att den skulle doneras till någon välgörenhet, och de var säkra på att ingen kämtvätt kommer att ta emot det här. Så vi gör två från början. Tvättar man en svan? Det är mycket intressant att Valentino, modehuset Valentino från Paris, gjorde en ganska lik eller inspirerad av Björks svanklänning 2014.
på catwalken där i Paris. Och den, men den är lite mer nedtonad. Den är beige och svanen är inte lika poppig. Inte svanig. Och funderat också på det hade varit att göra det svart apropå Black Swan. Alltså, det hade varit läckert att ha det i svart. Ja. Ja, det var lite, alltså jag minns när den där kom in, men jag tänkte, vad har de på sig så här? Kan man ha på sig ett djur på det sättet? Men det har inte blivit så mycket efterföljare. Vi har inte sett liksom björn, pälsar eller typ med huvuden så där. Det har liksom, hon var då. Så det var liksom både banbrytande och sen, det var hela tiden. Det kan vara en trendspaning. Det kanske är det som kommer. Den är en sån ultraklonande klänning som finns att köpa jättebilligt på AliExpress och eBay och alla möjliga sådana sajter. Sådana jättebilliga kopior. Men det kan bli som Svansjön då. Men som sagt, inga kemtvättar vill ta emot. Nej, det vill inte ta emot. Inga svanar välkomna, tack. Jag tänker vi kan göra en liten utblick nu också när vi går mot slutet av programmet. Aktuellt på mode- och designfronten. Och då är det ju allas vår Sara Danius som inte är med oss tyvärr längre. Hennes garderob aktioneras ut till stöttning för en minnesfond för kvinnliga, eller sådana som håller på med essäer och kritik, som i litteraturkritik till exempel. Så att de kommer ha en utställning som heter Modet lever vidare, med där det är olika porträtt på olika kändisar kan man säga, som bär de här plaggen som auktioneras ut. Och den kommer att vara på Sven Harris konstmuseum i Stockholm mellan 24 februari till den 18 april. Om man är i Stockholm så kan man kolla på den. Och sen auktioneras de här plaggen och det är knytblusar med den här feminist-symbolen på. Det är klänningar, det är byxor och kjolar och parfymer och skor. Tänker du buda något, Mia? Nej. Alltså det är ju sånt som kommer att vara värdefullt framöver. För det är ju, allting har ju just det här att det har en historia med vem som har ägt det och så vidare. Jag tror knytblusen med den här feministsymbolen på, den var uppe i 16 000 nu när jag tittade. Auktionerna går ut den 8 mars på internationella kvinnodagen. Vi ser hur mycket de har samlat ihop. Hittills, idag, och idag pratar vi den 22 februari när det här spelas in, så har man alltså kommit upp i en summa av 244 000. Wow. Kronor. Ja. Men jag tänker inte buda för att det blir det väldigt dyrt. Utanför din budget. Ja, och sen så känns det som att det är jättebegärtansvärt. Men jag skulle nog hellre vilja att de kom, man kunde ha någon typ av museum eller utställning eller så. Mm. Men det var ett par jättesnygga Prada-skor i silver med lite stickback, storlek 40. Lite för små för mig. Jag var faktiskt 41. Annars hade jag slagit till. För det hade varit någonting, tänker jag. Nej, så är det med den i alla fall. Den utställningen. Ja, men då var vi klara för idag. Titta gärna på våra länkar. De här klänningarna, de ska verkligen ses. Ja, verkligen. Det måste man ju titta på. Och kom gärna med förslag om ni har något särskilt som ni vill att vi ska podda om, så är vi jätteöppna för det. Eller andra kommentarer om det är någonting ni har lyssnat på som ni tycker är värt att säga någonting om. Men annars får vi säga att det får vara bra för idag. Ja, tack för idag. En annan gång. Ja. Hej då. Okej, hej då.